och välkomna nu in på detta planet. Då är det alltså er kapten Erik Landvetter som pratar. Ja. Men lille vän, vad gör du ute på vingen? Ja, jag skulle ut och kolla lite frost. Det är från bergen, men nu han startar när jag kom på insidan. Men kom in nu då, vi ska flyga här nu ju. Ja, jag skulle vara god att sitta på mig och rätten på det. Jag tycker att det skriver av på fåglar hela tiden. Ja, kom in nu, stäng fönstret, för det drar ju så himla mycket här då. Det blåser så väldigt mycket. Ja. Så då, stäng fönstret nu då. Ja, ja, jag kommer att komma om på backsidan istället för det. Bättre ut och gå genom fönstret. Du, kom tillbaka. Ja, jag kommer här, jag tänker så. Hallå, här på dig. Och här har du på mig, vad har du på din mätare, nota? Kom nu här, sätt dig bredvid och sluta tramsa dig så. 12 000 fot, jag sitter där på bandet högt upp. Högt upp här. Ja, hallå, nu är jag på insidan istället. Hur mår du? Och jag mår himla bra, gör jag. Jag ser att du ligger på 12 000 fötter. Fötter, är du dum, men det heter ju fot, dumskalle. Ja, men i Danmark så har vi alltid danska fötter. Fötter. Ja, fötter, men du vet, det är fot alltså. Då ligger vi här på 12 000 fot. Och nu flyger vi väldigt bra här över Ljungby. Ja. Jo, det är väldigt högt upp här, tycker jag. Vad säger du? Jo, nu är vi väldigt högt uppe, för nu räcker det. Nu ligger vi på denna nivån hela tiden. Och så flyger vi bara rakt fram. Ja, jag tycker det är dags för att prata lite med din bakomvärande personal du här. Ja, det kan vi göra. Vi kopplar på här. Jaha, detta är kapten som talar. Hoppas ni sitter bra i fåtöljerna, för det är så himla sköna att sitta i. Tycker jag, för jag har en likadan här framme. Ja, och det är hela jätteskina. Och det var... Hände det någonting med motorn? Ja, flygplanet stannade för att stötta här utanför då, va? Utanför Hemköp då, i fontänen. Jag tycker att det går väldigt snabbt. Vi är ner på helt 2000 fot. Nej, nu blir det bara starta på här igen. Jag känner att den kommer. Jaha, nu har vi fått fart här igen. Och nu är det, går det väldigt fort, ser du. Nu får helsike får ni se upp jäsa planer. För nu kommer vi på akten nu. Vet jag inte vad jag är här. Nej, men jag vet vad vi är, så nu. Vi är här rakt över Storgatan och vi flyger precis förbi småbanken. Kan låna mig en tia nu, för jag... Ja, det börjar ta slut på bensinen. Det kan jag se på. Det kan jag se. Ja, vi får stanna borta på macken och tanka. Stanna på BP. På Beatrice på tre. Ja, hoppsan, där går vi in lite på det där. Ja. Men jag kan stanna här på den lokala bensinstationen. Jag kan se att det går... snabbare än bilarna på E4-ränne här. Ja, men vi rör sig så väldigt sakta bara för att de är på marken, va? Och vi är i luften och då får man omvandla farten. Ser du? Tack ska ni ha, personalen. Nu har ni fått lugnande besked från cockpit. Cockpiten? Vad säger du för någonting? Så får du inte säga det. Det är förra platsen ju. Ja, men det är som man kopplar kapak på ett jäsosvart. Jag tycker du har väldigt svårt att prata. Vad har du fått i dig idag, Fleben? Ja, men det man går på helium här uppe. Ska låta bli det skattefria längst bak? Ja, det kan måste vara. Tack så mycket från cockpit. Hallå, jaha. Ja, då var vi tillbaka på sändningen här. Och vi är just nu på väg på en sightseeing-tour genom Ljungby. Ja, då ska vi se här. Här nere, kära vänner, har ni faktiskt tingshuset. Och här till vänster har vi Bolmsö. Och jösses, vad det går fort här undan nu. Ja, det går knappt att se på vägskyltarna när vi är på vägen. Och från Bolmsö tillbaka till Ljungby. Ja, då var vi i Ljungby nu här igen. Och nu flyger vi sakta mak här över stan. Och det ser lugnt och fint ut. Och där ser vi Domus på vår högra sida framåt förbi Almroth. Och sen Trottninggatan framåt och så där. Och Kungshusskolan! Ja, då har vi Kungshusskolan. Och nu kommer alla barnen ut och de är så glada för att det kommer flygplan. Och de vinkar på oss. Hallå, hallå. Hej, hej alla barnen. Hej. Nu trycker jag på knappen och där får vi upp i loften. Ja, jösses, nu tog vi fart. Och så, vad högt. Vi är nu då, vad tog stan vägen? Ja, den syns på kartan, jag har den här i handen, nu måste jag se på. Jag får sitta i kartan för att se då. Ja, men du, vad fan?
Är vi på vägen? Du ska inte svära. Nej, jag vet, men det är så svårt. Du vet, jag läser alltid fantomen hela tiden. Så att jag blandar ihop fantomen med flyga, vet du? Nej, jag vet, men om du tittar på kartan här så här... Ska vi se, vad är vi nu då? Här står det en Ryssby, vi är på väg ut ur stan, ser du inte det? Vem nu? Ja, okej, nu är vi på väg in mot Danmark igen. Nej, vi är på väg mot Sverige igen, det är jag vet, det ser jag nu. Ja, jag står i Ljungby nu. Ljungby står här, nu är vi på Visslandevägen här och åker ner för backen. Vi kan väl stanna en stund vid Buffalo? Ja, det tycker jag att det skulle vara rätt så... Dans ikväll, tror jag. Ja, ja, det brukar vara rätt så fulla kunder. Säger det, ja. Nej, vi åker igen. Nu åker vi tillbaka ner till stan, tycker jag. Så tittar vi lite på vad vi har här nere. Och nu tar det stopp här. Nej, det kommer redan. Nu är det bensinslut igen. Ja, det går det. Det som har brottis petrol som kostar så mega. Och nu tar det stopp här. Ja, så. Ja, då tar det stopp här. Ja, då får vi ena tåg gå ner för landning här. Vi får fråga kontrolltornet. Kan vi landa här nu? Detta är LA8 Privi som ringer, höll jag på att säga, men vi försöker gå ner på landning på Fyringe. Hallå, LA8 Privi på väg mot Fyringe. Hallå, kom. Strunt i det, för ni svarar att vi landar ändå. Det är säkert inga plan där ändå. Vi går ner för landning här nu. Håll i dig nu. Det verkar på värre här. LA8 Privi, kom in för landning. Nej. Ni får inte landningstillstånd. Nej, vi skiter. Vi går ner ändå, för att nu är jag så trött på det här. Nu vill jag gå ner på marken. Vi kan gå ner precis bredvid till ringen. Ja, nu går vi ner här nu då. Jag tar det långt och så tar det långt och så... Du får landa, för jag måste gå ut, alltså. Jag går ut på toaletten nu. Nej, men nej, jag vet inte hur man landar. Jo, nu får du gå ut. Jag ska gå på toaletten här. Vänta lite. Men vad gör du här i korridoren? Vem är det som flyger planet då? Ja, men släpp ut mig först. Nej, men nu. Släpp in mig på toaletten här. Gå tillbaka och landa med dig. Nu tycker jag det stoppar motorn. Nu igen, ja, just det. Ja, nej, så säg sant. Ja, vad ska vi göra nu? Den landar inte i alla fall, ju. Nej, men vi kommer ner ändå. Är du säker på det? Ja, vi landar i alla fall nu.